Då ska vi bestämma vinkeln i hela grader och så ser vi på triangeln och listar ut vad vi känner till. Här har jag vinkeln som är 90 grader. Så det här är den motstående kateten till vinkeln och det där är den närliggande kateten till vinkeln. Så för att räkna ut vinkeln här så måste vi använda oss av tangens. Så tangens för vinkeln V här, det är förhållandet mellan motstående katet 23 och närliggande katet 30. Jag tar och tar arktangens på båda sidor här så får vi V är lika med arktangens 23 genom 30. Så vinkeln V är ungefär lika med någonting här och arktangens det är detsamma som taninvers 23 genom 30. Och då blir det 37,47, alltså 37 grader. Så svar, vinkeln V är 37 grader.